haften keinen Lischgescheißen! Varför är alla flygkaptener från Danmark? Har du tänkt på det? Det är alltid samma sak. Man ska ut och flyga så hör man... Ja, det är kapten. Vad är det som Lora är tillbaka, så kan ni känna att ni ska handla i den. Fräga mig så jag skickar med. Så där var vaktet. Det är så bra, så kommer du att få på. Två pärmle med. Jag säger, ska vi hålla ful med mig? Kan du få? Man tror det här, så har vi ful med mig. Man har ingen aning om vad de säger, eller hur? Kapten Jörgensen med besättning lämnar nu planet. Eftersom det är på väg att störta. Man vet inte. Man vet inte. Så är det ju. Olika dialekter påverkar oss olika. Jag tänker på ett tysk flygkapten till exempel. Aftenkeilen Lischgescheißen! Aftenkeilen, Aftenfielen, Hyperkeis! Von Scheißen, Aftenflügerdeisen, Aftgemein! Och detta betyder alltså att vi önskar er en trevlig flight. Norsk flygkapten. Ja, detta är kapten Jörgensen. Och jag ska bara säga att planet har blivit kapat. Och man tänker, fan vad trevligt, tänker man. Ja, men ser olika språk påverkar oss olika. Ser det, dialekter är samma sak, olika dialekter. Flygkapten från Göteborg till exempel hade varit fruktansvärt om man tänker. Hallå, hallå, är ni goa eller okej? Okay. Nu ska vi ut och flyga såsätt, va? Vad sa du? Skojar du eller såsätt? Okej, okay, vi kör. Detta är Glenn Glennsson, va? Skojar du? Nej, heter du eller va? Du kallar vara god. Är du god eller? Okej, okay, vi kör. Okej. Okay. Nu ska vi göra så här att idag så ska vi flyga i luften. Alltså inte flyga i luften, vi ska flyga i luften. Så sett, eller är du god eller va? Vad är det som händer? Okej, okay, vi kör. Här kommer lite sköna säkerhetsgenomgångsregler. Så sett. Nu drar vi igång den här gamla kärran och ser om den håller ett varv till. Dra åt helvete! Nej, jag skojar. Eller gjorde du det? Du kan vara god, är du god eller? Vi kör, vi kör. Okej, okay, har vi kört? Jag vet inte ens startat. Du vill ha god. Vi kör, är du god eller god? Du kan vara god, är du god? Ja, det var den grejen klar. Men... Ja, men så...